Maxwell, ska du gå och ge din Nalle en puss? Gå och ge Nalle pussen. Var är Nalle? Gå och ge Nalle pussen. Där är Nalle, ja. Han vill ha pussen av dig. Åh, vad du pussar fint. Ge en till puss. Ja. Oj, vad du pussas. Oj, oj, oj. Vilka pussar Nalle fick. Vad duktig du var. Och pussa mera. Oj. Är du kär i Nalle? Ge henne en till puss. Ge Nalle puss. Åh, vad gosigt. Bra. Nu är Nalle glad. Du ska inte bita han i näsan. Då blir han ledsen. Oj, vad du pussas.